Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en liten Empties. Och för er som inte vet vad Empties är, så är det alltså en serie där jag pratar om smink som jag och skönhet som jag har tagit slut på. Och det här är faktiskt decembers Empties. För att jag ska givetvis göra den sista Empties för 2020. Och sedan kommer det en liten årsempties. Jag vet att de är ganska sena, men det spelar egentligen ingen som helst roll. Låt oss prata om saker som har tagit slut. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Först och främst så har jag tagit ut på en vegan sheet mask från Makeup Mecca. Den här var jättetrevlig faktiskt. Jag tycker att den... var härlig, återfuktande och jättesöt. Så den tyckte jag faktiskt mycket om. Skulle kunna tänka mig att köpa igen. Makeup Mecca är ju väldigt billigt också. Jag har också slängt dem här ur min dusch. Det här är två stycken små duschsvampar som jag tyckte passade. Det var från julen förra året. Alltså jag har inte haft dem i duschen sedan förra året, utan jag har ju lagt in dem någon gång efter. Men jag köpte dem på jul förra året. Det är som en sån här badsvamp. Och den ena har en liten tomte. Och den andra har en liten ren. De här har vi älskat. Både shops som de här största är så himla täta. Så de här lurvar ordentligt. Jag älskar de här. Tyvärr så tror inte jag att de görs så stora längre. Jag vet faktiskt inte riktigt, men jag tror inte det. Vi har tagit ut på väldigt mycket handtvål. Jag förstår att det går väldigt mycket handtvål hos de flesta just nu. Jag har tagit ut på bland annat Kiehl's Liquid Hand Soap i doften Grapefruit. Den här tyckte jag, Fredrik, kom helt ok bra. Jag gillar när de är lite flötigare eller lite tjockare, så att det tar lite längre tid att tvätta händerna. För det gör också att jag tycker att man är lite mer noggrann, för att man ska få bort den överallt. Den här var ganska, ja, ganska snäll liksom, ganska tunn och lätt. Jag föredrar till exempel den här som jag tagit slut på, eller det är lite kvar ser jag nu. Vi kunde inte pumpa upp det, tänker jag. Som Shean från Body Shop. Jag älskar ju Shea-doften. Åh, det är ju en av mina absoluta favoritdofter i hela världen liksom. Och den här är liksom fetare, och jag tycker också då att ett, man tvättar längre så att man sköter hygienen bättre, speciellt nu när vi är i en pandemi. Men jag tycker också att den är lite mer återfuktande än vad den här var. Med det sagt så skulle jag använda båda igen. Jag tror att jag har en till här i alla fall. Det skulle jag verkligen. Jag tycker om de här jättemycket. Nu har vi en som också nästan är slut, som ni får se i nästa Empties, som jag också tycker jättebra om. Men de här har varit jättebra båda två. Would 100% köpa igen. Shean, absolut. Den här från Kiehl's var trevlig. Jag vet inte riktigt vad den här kostar, för den här fick jag i ett pressutskick från Skin City. Så jättetrevlig handtvål. Vi har verkligen tyckt om den, men ja, jag vet inte riktigt vad den kostar. Det beror lite på det faktiskt. Jag har ganska mycket hårprodukter. Jag har börjat försöka gå igenom saker lite istället för att ha så extremt mycket öppnat. Ni vet ju det som har varit på kanalen ganska länge, att jag jobbade på det jättemycket 2019, att allting som var öppnat skulle antingen ut i kollektionen eller användas upp. Och det är såklart fortsatt 2020. Tyvärr har jag börjat hårda hudkrämer. Jag skulle se vilka som var tomma de här sista dagarna nu, så att jag kunde, innan Empties, så jag kunde göra slut på dem. Men alltså jag har... Bli nu inte arga. Jag har 15 typ body butter slash grejer igång på mitt nattduksbord. Jag har typ inte tagit slut på en på typ ett halvår. Och då smörjer jag mig extremt mycket. Så jag är hopplös. Men jag ska bättra mig. Det blir målet att inte ha så många. Men jag släpper så himla mycket dofter som är roligt. Och sen har jag varit besatt av den här i omgångar. Nu ska vi se. Den här är typ snart slut. Men det här är ju Call of Fruity från Soap & Glory. Men det spelar ingen roll. Jag har varit så mycket besatt av så mycket olika dofter, så jag har liksom inte kunnat ta slut på någon. Men det här är i alla fall Stockholm Sweden Ref Dry Shampoo. I really like this. Den här tycker jag jättemycket om. Den här fick vi på Daisy Expo förra året. Och den här var jättetrevlig. Skulle definitivt kunna köpa i full size. Jag älskar torrschampo. Jag tar ju slut på flera torrschampon här i. Jag har också testat Lernberg Stafsings Dry Clean. Ni vet att om ni har följt mig också länge, vi har pratat om det här tusentals gånger, så är ju den här torrschampot i svart mitt absoluta favorit svarta torrschampo. Och det har ju de slutat tillverka. Om ni tittar på min års Empties från förra året, alltså då 2019 liksom, fast den, ja, ni fattar, den kom 2020, men det var för 2019. Då ser jag nog, såg ni extremt hur många såna här stora jag gjorde slut på. Och jag hade inte testat den här ofärgade. Jag tyckte verkligen om den. Jag har några såna här små till som har kommit i adventskalendrar som jag har sparat. Jag kommer definitivt att kunna tänka mig att köpa en större sån här. Just nu så har jag ganska mycket torrschampon efter era rekommendationer framförallt, som jag tänker att jag ska testa. Men den här har varit supertrevlig. Really liked it. Jag har också tagit slut på en hårspray från Percy & Reed. Jag tror också att den var från en kalender eller någon box eller så. Men
Det var en trevlig spray, men jag föredrar andra favoriter som Elvo, som nyligen har tagit slut i någon tidigare MTS och så. Så jag skulle nog inte köpa igen faktiskt, för att jag har andra som jag tycker mycket om. Mer torrschampo, jag har ett volymtorrschampo ifrån Budgie. Det här är också en av dem som jag använder allra mest och går igenom väldigt ofta och väldigt mycket. Det här är också en mindre variant. Åh, något här i är kladdigt, för den här är kladdig. Det här är också en lite mindre storlek som jag tror också att jag fått i en kalender. Absolut fantastiskt. Det här är ju topp 3 torrschampo. Det är liksom Lernbergs, Stafsing, Kronas Apoteks egna och den här Volume från Budgie. Jag tror att de tre är mina absoluta favoriter. Och Lernbergs, Stafsing finns ju inte längre i svart då, så jag kan inte uttala mig om den ofärgade riktigt än. Men den här är jättetrevlig. Man får dock ganska mycket struktur, för det är ju ett volymtorrschampo. Så var bara medveten om att man får mycket textur i håret, så att man blir inte lika len. Och det gillar ju jag. Nu ska vi se vad jag ska ställa den här nu när den var så kladdig. Jag undrar vad den var kladdig av. Jag har också tagit slut på Batiste XXL Volume Spray. Tyckte inte om. Är inte så jättebig fan av Batiste faktiskt. Jag tycker att det kliar och jag tycker att min hårbotten blir irriterad av att använda Batiste. Så I don't like it. I do not like it. Jag har tagit slut på en rengöring. Det här är från Cosrx. Det här är Low pH Good Morning Gel Cleanser. Den här är egentligen för en mer oljigare hudtyp eller en acne prone, men jävlar vad jag har älskat den här. Jag fick ju träffa Ola som jobbar med Cosrx nyligen, så jag har lite andra saker från märket att testa, men det här har ju varit en helt sjukt galet bra rengöring. Jag älskar den här, jag skulle 100% av 100 rekommendera den här. Och jag skulle absolut kunna tänka mig att köpa den. Jag kommer antagligen göra det. Jag tyckte jättemycket om den. Jag vet att den är väldigt omtyckt i hudvårdsnördskretsar också. Bara love it. En liten scrubbly scrub i Warm Vanilla ifrån Body Shop. Warm Vanilla är ju en av mina favoritdofter. Jag älskar ju vanilj på allting. Parfymer, krämer, alltså you name it. Jag tycker de är jättetrevliga. Och Warm Vanilla var ju juldoften ifrån Body Shop. Jag har jättemycket saker från det här som typ är slut imorgon. Så det kommer väl i min nästa MTS. Men jag älskar Warm Vanilla i alla fall. Den är jättetrevlig. Jag vet inte riktigt när ni får den här videon, men det reas ju just nu på Body Shop ut den. Eftersom nu har juldoft, så spring och kika. Lite lösögonfransar har fått gå i graven. Duff Lashes Date Night. Vi har Your Lashes eller sommarkollektion. Och vi har Duff Lashes och Felicia Aveklevs My Fave. Alla de här tre är toppfransar hos mig. Det här är fransar som jag skulle rekommendera extremt mycket och köpa om gång på gång på gång. De är otroligt trevliga allihopa. De här höll på att följa isär nu alltså, så det blev inget mer av de här. Jag har jättemycket andra fransar som jag får testa nu när jag köper nya, men om någon vill bidra, Duff Lashes, blink blink, så skicka jag till de här. Nej, men jag älskar de här så mycket, skulle dö för dessa. De är så himla fina. I absolutely love them. Jag har ett ginger shampoo från The Body Shop. Och den här har jag faktiskt varvat för min hårbottens skull. Det här är en av få saker som verkligen funkar för min hårbotten. Den är jättetrevlig. Fredrik tycker också om den här jättemycket. Så vi har båda gått igenom den här, tror jag. Det är nog inte bara jag. Men den är jättehärlig. Perfekt för min hårbotten. Väldigt lugnande. Jag har en mascara från Anastasia Beverly Hills. Det här är deras Lash Brag Volumizing Mascara. Trevlig mascara. Skulle kunna tänka mig att köpa igen. Men jag tyckte att den torkade upp lite snabbt, om jag ska vara ärlig. Och det var jag inte så big fan av. Jag tror att jag alltid har varit noga med att stänga den och sådär. Men jag kan inte lova det, såklart. Men jag tror i alla fall att jag har varit duktig på att göra det. Men jag har verkligen tyckt om den. Supertrevlig mascara. Jag har en liten primary från Milk. Det ser ut som att det är lite kvar i den, men den går inte att få ut det. Det här är Milk Makeups Hydro Grip Primer. Jag har redan köpt den här i fullstorlek. Det här är antagligen den bästa primer som jag någonsin har testat efter Smashbox Primerizer, som ni vet är min Holy Grail. Jättehärlig. Har köpt den i fullstorlek. Jag tror att här i någonstans, eller jag kanske har slängt den, kommer på. Vänta, jag ska se. Jo! Jag har också tagit slut på den här från Milk Makeup. Det här är Milk Makeups Bronzer Stick. Båda de här har jag köpt i fullstorlek ifrån Zevora. Absolutely fantastic. Det här är de bästa grejerna jag har testat ifrån Milk. Ser jättemycket fram emot att testa mer Milk i 2021. Men I love them. De här skulle jag gå över lik för att få ha. Här till exempel står den stora Milk Makeup sticken. Så himla bra. I love it. Jag har färgat håret. Jag vet inte om ni ser det, men det har jag. Och det är nyligen. Och när jag var på typ Maxi och köpte min hårfärg, brukar alltid använda Schwarzkopf. Det är en grön förpackning.
i 590 och har gjort det flera år, men den var slut, eller fanns inte, och jag är jätterädd att den ska utgå. Men jag testade i alla fall den här. Det här är alltså Schwarzkopf New Only Love Coloration Permanent hårfärg. Och den ska ha ingen ammoniak, inga silikoner, inga alkoholer. Ger en vivid intense color och ska vara snäll då mot hårbotten och skalpen. Det här var en jättetrevlig hårfärg. Det är ganska många tvättar sedan jag liksom, alltså man börjar se lite utväxt igen. Så det är någon vecka sedan och jag har, jättemycket har jag tyckt om den här. Skulle 100% kunna fortsätta köpa om det är så att min vanliga inte finns. Det har täckt mitt hår jättefint. Det kändes inte som att det var allmänt slitet. Jag fick inte ont i hårbotten, det kan jag få ibland. Jättetrevlig färg, kan verkligen rekommendera. Som sagt, köpte på typ Maxi liksom. Eller Citygross eller vad vi nu var. Bara I love it. Så den här, mycket bra. Och det blev verkligen svart och inte blåsvart. Vilket jag älskar, för jag hatar blåsvart. Jag har gjort slut på lite mer sheet mask. Vitamin E-mask från Body Shop, vet ni att jag tycker om. Jag har testat de här limited edition glitter eye patches från Patchology. Jag har köpt ett helt pack av de här, jättetrevliga. Också ett par eye patches från Makeup Meccas adventskalender, supertrevlig. Skulle köpa alla igen, alltså jättebra verkligen. Men det här är det som jag skulle köpa igen på riktigt. Alltså de där är jättetrevliga, jag skulle köpa dem. Men Beauty Axe Ultra Plumping Eye Patches är sjukt bra. Jag märker verkligen en direkt skillnad när jag använder dem. Det blir liksom bing, superfina. Skulle köpa igen. Jag har dock två paket, så det kommer, ni kommer få se dem mer, helt klart. Lite makeup wipe här till exempel, kommer en till sån där beauty act. Här är en makeup wipe ifrån The Pen. Ni vet att jag använder dem till swatches och sånt här. Skulle 100% kunna köpa igen, tycker jag jättemycket om. Jag har tagit slut på en nattmask. Det här är Paula's Choice collab tillsammans med skaparen utav Skin City. Och det här är alltså deras Super Hydrate Overnight Mask. Sjukt bra. Den här var både ris och ros när den släpptes. Den har ganska hög koncentration av chiasmör bland annat. Jag vet att det inte passar allas hud. Men min hud älskar den här. Älskar den här. Supersnygg förpackning. Smidigt få ut ur förpackningen. Ligger jättefint. Återfuktar fantastiskt. Jag vaknar alltid mjuk och återfuktad. So I love it. Skulle 100% kunna köpa igen. Jag tror till och med att jag har en till sån här. Annars vill jag ha en till sån här. Sjukt bra. Jag har två stycken hårmasker. Jag har Mud Masky Hair Mask Scalp Treatment. Nej. Okej, jag använde upp den. Would not buy again. Hair Last. Jag fick ett utskick från Hair Last i höstas eller somras. Med schampo, balsam, masken etc. Masken har jag tyckt ganska bra om. Schampot och balsamet funkar inte för min alltså hudtyp överhuvudtaget, eller hårtyp överhuvudtaget. Det var okej, men de passade inte mig. Och ja, jag skulle nog inte köpa någon av dem igen. Och det är inte för att de är dåliga, utan de passade bara inte mig. Nu vet inte jag vad jag ska lägga allting, för nu börjar jag bli fullt där framför mig som vanligt. Lite beauty blenders. Jag har Kix Beauties och en beauty blender, nude beauty blender som har gjort sitt. Ni sett den där grön på baksidan. De har gjort sitt, absolutely love them. Kix Beauty var ju livets jävla svamp, men Kix Beauty finns ju inte längre. Och beauty blender är ju fantastiskt. Jag har ju Filorgas Sleep and Peel, och det är en nattkräm då som ska pila huden. Älskade, skulle 100% kunna tänka mig att köpa en full size. Ja. Jag har lite såna här minisar ifrån Estée Lauder. Jag har ögonkräm gånger två och en essence ifrån deras night repair grej. Helt okej, jag älskar ju serumet. De har en jättetrevlig kräm till ansiktet i den här serien. Men de här var okej. Jag använder gärna upp dem, men inte mer än så. Så. Nu ska vi se. Jag har en till mascara. Det här är Pixies Large Lash Mascara. Den här har jag tyckt jättebra om. Jag testar väldigt mycket mascaror och jag har ju alltid fransar, men den här har varit jättetrevlig. Svart, smetar inte ut sig, rinner inte någonstans. Would buy again liksom. Jag har en liten Fix Plus ifrån MAC som inte går att spruta ut de sista. Älskar Fix Plus ifrån MAC, det vet ni också. Jag har en liten bebisreseparfym ifrån Giorgio Armani. Det här är ju My Way, som är min verkligen 2020s bästa köp, alltså parfymmässigt. Den har ju blivit, ja, jag är besatt. Och den har jag tagit ut på, jag har haft den liksom i min lilla handväska eller så. Jag har en concealer ifrån L'Oreal, deras Infallible More Than Concealer.
Den här är för det första enorm, så det faktum att jag gjort slut på den här borde visa hur mycket jag tycker om den här. Jag har den i 322 Ivory, skulle absolut kunna köpa igen, men jag har fruktansvärda mängder concealer som jag tror att ni vet om ni tittar på min rensa smink med mig, men jag älskade den. Och sist men absolut inte minst så har vi från Biomed deras First Aid Eye Mask. Den här har ju också räddat mina eksem tidigare på ögonlocken. Fruktansvärt bra, svår att få tag i alltså. Den är slut i lager hela tiden, men så bra. Så himla snäll. Och det var allting. Jag vet att det går fort, men det är empty, så mycket av det här pratar jag om på en daglig basis liksom. Ni har hört spilet så länge. Det kommer en års empty, så jag lovar att det inte ska ta för lång tid. Det kommer. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig, och lämna jättegärna en kommentar. Så syns vi igen snart. Hejdå!